Zombie apocalypse. Bam, tjena, hej, välkommen till dagens video. Smack, smack, smack. Corona hälsa, välkommen också. Denna videon är i sponsrat samarbete med Camilla och familjen, hennes familj. Det är mammas kompis. Eller det är en gåva från dem. Ja. Så vi fick detta här. Detta här, det ser vi varenda det hit. Ja, men jag ska visa en grej i tag. Ja, men nu vänder jag det hit. Så, då ska vi prova. Vit choklad, läkrisstubbe. Jag vet inte varför jag sa det danska, men skit av. Ja, men det lät bra. Det såg danskt ut, tror jag. Stubbe. Det såg danskt ut, jag vet inte varför. Skitsamma. Och salt, kola. Läkriskule. Och hoppsan. King Kong. Ballong. Jag vet inte, Sega Gorilla, tror jag. Eller något sånt. Och Brain Blaster Sour Candy Brain Breakers. Ja, Sour Power Center. Ja, så att vi börjar med lakrisen. Ja, men snälla Theo. Vi börjar med den. Salt, nej, vi börjar med stubben. Vit, salt, stubben. Nej, jag får ta bort fisk. Vi börjar med vit choklad och lakritsdubbe. Detta är från Nardi choklad. Nah. Var är det från? Nardi choklad. Men på danska är Nardi. Nej. Jo. Var det danskt ändå? Nej, men det är från Nardi choklad. N-A-R-A choklad. Nardi choklad with taste and quality. Nej. Östergötland, Sweden. Så vi öppnar detta då vit choklad och lakritsdubbe. Du får nog dra och dra så. Som en chipspåse. Åh, luktar! Det här är kul. Det är finlackris. That's what she said. That was me. That's my joke. Damn it. Nej. Fina ägg. Förlåt. Fina ägg. De här har vi inte provat. Nej, nu ville barnen inte äta de här, så att vi kör på 11. Vad händer? 18 plus. Så stora händer. Nej, men så stora har vi inte testat. De luktar glass. Break that ball. Nej, nu vill jag inte äta någon längre. Så här är okej. Väldigt kompakt, väldigt mycket. Är de sura? Nej. Det är vit choklad med lakrits. Det är ju lakrits. Lakrisen var jättegod. Alltså en lätt salt lakris. Alltså lakrisen smakar som käck. Ja. Och det är mjuk som käck. Ja. Den här saltlakrisen är en god saltlakris. Jättegod. Det smakar gott i början, men sen så blir det massa lakris. Det är det som är så gott. Lakris krisp. Men vad sa vi? Bara 3 eller 7? Nej, du tar en, jag tar en, han har en och 4 till, det är 8. Du tar 7. Men jag bara tänker på vad väger den nu? Hon var 20 gram. Alltså det är fint. Camilla, om du kommer ihåg, kan du skriva vad den kostar för oss? Nej, men det får avslöja mig. Nej, men det här får... Jag lägger tillbaka den där, för den ska vi absolut inte. Den ska absolut inte. Men det är den på bilden. Alltså jag är ju inte så lakritsig. Men nej, jag tyckte ändå den var god. Ja, den var god. Och då vi provar nu då. Saltkola, lakritskula. Lakrits dragerad med mjölkchoklad och med smak av kola. Mm. Det är lakrits med smak av kola. Karamell. Med choklad. Och lukta på den bara. Den luktar riktigt, riktigt bra. Oh my god. Det låter som i glass någon sån glassbar. Alltså Den luktar som god choklad. Oj, vad svart de var. Jag vet inte. Shit. Och så sån det speglar sig. It's invisible. Kramfar. It's invisible. Nej, de är inte crunchy, de är mjuk. Det är lakritskula igen. Det är jag. Men det är detta svarta lakritsen.
Nej, det går bra. Men det där inne då? Jag sa att jag var mycket att göra. Men fan mycket. Ja, jag tycker inte om vi på choklad. Jag är inte glad för vit choklad ännu, men jag tycker om men denna var starkare. Men gud. Salt. Jag gillar salt. Jag gillar lakrits, så det var salt. Jag gillar saltlakrits. Jag gillar inte så. Om jag nu ska ha lakrits. Jag tyckte bägge var jättegoda. Mm. Yes, nu är jag inte så här faktiskt. Men vet du, men någon lite kokosmak i den. Ja, det var. Ja, det var lite kokosmak. Ja. Men det var inte kakaolan. Alltså, nej, det kan vara att de spärrar ut den chokladen med för att göra den doppbar. Ja, ja. Jag ska se. Mitt öga. Nej, det var inte det jag ska ta. Helt en plats. Smuff. Mm. Jag kan inte ha med det på videon. Ja, oj, förlåt. Hallå. Mm, de är goda. Hon kan läsa här för länge. Jag är här. Detta är då King Kong. Lakrits. Vegetabiliska oljor. Okay. Lakritssmakande sötsaker. Okej. Okay. Det är det enda jag står. King Kong. Sötlakrits då till. Det är inte invisible. Det är inte invisible. Det är inte oskyldig. Det är så lätt att vara. I don't mean that. Är det gorilla? Det luktar inte. It was a gorilla. Gorilla. Shit, de är stenhårig. Grilla. Är det lakt? Och så är det hård. Åh, det är lakt. Det är precis som de har munnen. Det är som sådana här. Va? Mm. Det är 500 gånger idag. Mm. Ah. Nej. Ska jag testa? Mm. Ja, nej. Kör, kör, kör. Nej. Jag ska testa lakrits. Kör, kör. Det är sött lakrits. Jättegod. Nej. Den är jättegod. Jag har inte smakat. Är den sämsta? Va? Den billig. Va? Godis som du köper typ så. Nej! Tjurish. Vad heter den? Eko eller någon? Fy dig. Är det sant? Ja. Fy dig. Tyda! Du tyckte den var goda, tyckte du med de smakade? Jag tyckte det var för mycket lakrits. Men du äter ju inte lakrits. De skulle ha haft lite mer söt mejsel. De smakade så raspiga. Men de smakade inte det här söta man vill ha. De var inte söta. Det var som man har glömt en ingrediens. Ja, nu skulle jag nu kunna säga. Okej, okay. Ja, de var inte med. Så då, eftersom de andra är en annan produkt, lätt vinnare, nej, tycker jag. Lätt vinnare, tycker jag. Jag sa lätt den här vinnaren. Men vad är det den som man är kokosmedel? Varför gillar inte det? Eller alltså, de är 9 av 10. Och de 10 av 10? 9,5 av 10. Okej. Okay. Vad fattig är du måste vara. Nej, men kanske. Men får säga att alla ni som inte vet ingenting, alltså alls inte, utan vi har en efterätspatrull som vi lämnar vidare till. Som äter det andra vi inte äter upp när vi har testat grejer. Så fast vi äter ju ibland att vi vill flera lördagar i rad. Ja. Mm. Okej, okay, så sist. Så, nej. För rättvisans skull öppnar jag den. För sist är detta då Brain Blasters saker. De är 3 på surhetsskalan. Där står att det är äpple, det är blåbär, det är kola, det är citron, jordgubb. Den är både vegansk och den är halal. De är 3 på sour scale. Vad var det? Okay. Det är en hållare, så ja. Kan låta den vara. 3 på sour scale. Jag är inte mycket för surt som sagt. 3 är inte högsta. Vi har haft en annan brain blast och det är de små kornen eller vad fan. Ja, okay. Det var korn. Yeah. It was corn. Yeah. Corn. Corn. I can tell you all about it. No, look at this. Yeah, it's corn. Leave tab to open. Yeah. Så bara häller man ut lite. Man behöver inte hälla ut alla för då har vi dem eller vad. Hur ska man kunna hälla ut om man inte passar? Den. Men nu så river du lite, inte fan vet jag. Bara öppna lådan. Jag får inte ut genom hullet. Nej, du ska inte hälla. Du är inte... Du skulle ju dra av där ju. Alltså kolla här. Jag demolerar hela jävla lådan.
Kan jag bli lite grön då? Ja, men då måste vi ju prova. Vänta lite. Vänta alla lite. Samma. Vänta, vi måste ju prova. Vänta, vänta. Jag håller dem av här. Vänta, vänta till. Take them ball. Vi måste ju... They're all over the place. Ja, men stanna, stanna. Take them ball. Ja, sitta. Okej, så nu. Vilken ska vi börja med? Grön. Nej, brun. Där är vår sen brun. Alla tar en brun. Alla tar en brun. Sätt dem inte i hälsan. Är de mjuka eller vad är det? Nej, vänta. Det är som hårda. Skrik inte. Men hårda är ju som tåsar. Men jag tänder. Jag kan inte kugga det. Oh my god. Alltså det var inte ens... Amen. Det var inte ens en etta på surhetsskalan. Men de är barn. Men jag tyckte det var riktigt. Var inte ens en etta? Ja, jo. Du fick ju min saliv ens. Jo, det skränkte min näsa. Men det var ingenting i min. Bet du i den? Ja. Jag tyckte det var jättesvårt. Okej. Okay. Vänta nu här lite. Jag har inte ens hunnit bli av med en sorta. Alltså, titta på det. Det var fantastiskt god med ett sur. Men det är inte riktigt fattat är att pastor ska vara... Ja, okej, okay, men det stämmer. Ska vi ta röd nu? Vänta. Men jag måste bara säga att den var inte så god. Okej, gul. Vi ger oss på gul som är... Vilken var det typ? Vi tog kjolan precis. Den var god. Den där citron. Nu tar vi citronen. Alltså jag skrinkar från mina ögon. Det här går inte bra. Ja, det är svår för sura. Tjus på tryggsyn. Ja, man ska kanske inte ha fler då. Ett, två, tre. Nej. Då tar jag hans citron. Sluta bitgluden, det är ont. Det är alltså det nästa som wow, jättegott gul. Det är inget så. Är man god? Då provar vi äpple då. Vänta! Kan du lugna ner dig? Vi har problem här borta. Okej, men jag säger ingenting. Jag bara sväljer dem när jag har delat dem för. Jaha. Nej, men... Okej, den var jättegod. Men det var så som tusen. Då tar vi äpplen. Nej, jag ska inte gå med denna. Okej, ett, två, tre. Vad är ni nu på? Jag har inte hunnit äta upp den förra. Det är skitfel. Vad fan? Nej. Ursäkta. Varför är det så lite blå? Alltså, jag... Vill inte stoppa in en tredje? Jag gillar inte äpple. Nej. Jag surra äpple. Alltså du har ingen känsla förrän du testar den starkaste Cranberry Reaper. Jag har inte ätit den. Är den ännu surare? Jag tycker fortfarande jag vet som förra. Nu börjar han skrynkla lite. Lite jobb. Nej, jag satt på kvabgran. Alltså, de är sura, men de är inte... De är sura, men de är inte... Det är ingen salin. Alltså, men den är god, man bara rullar den i munnen. Det är skam. Och inte biter den. Vad är det som är skam? Det är inget powder. Jo, det är det. Det är inget powder. Nej, det är inte heller. Jag tycker det är... Nej, jag tror inte. Jag bara rullar. Det är vätska med ju inuti. Ja, okej. Jag tror inte powder. Jag fick... Det är powder och vätska. Jag råkar svälja allt. Men det var faktiskt god. Vilken smak är den blå? Men då studerar vi inuti så har de ut så här. Vi tar blå då. Men ja, de har ut inuti nu. Jag ska... Men han ska inte ha. Nej. Jag ska säga. Men vi fyra då. Så att, jag ska ändå säga. Ja, mamma kan dela. Låt mamma prata. Att det är utanpå är gott. Nej, jag lyckas dela den. Så det surrar ju där inne. Utanpå är det gott. Inuti är det en mindre roll. Hej. Nu måste jag äta bara det. Heaven. Inuti. Men jag och mamma, eller... Nej, tyvärr, du får kvarstå den blöda. Ja, hon smakade samma. Det var gott, de kan dela in. Smakade samma allting. Nej, det smakade jättemycket äpple den sist. Nu provar vi en blöda. Okej, okay, gör det. Kan jag du dela? Jag kan ta helt... Ja, du kan äta den. Okay. Det gör man ingenting. Och då, vilken, är det hallon eller? Blöda. Nej, men den. Yoghurt. Men de missade en som inte var så sår då. Nej, detta måste vara hallon. Nej, blåbär måste det vara. Blueberry. Missade ingen jag en grammar, så den lät jag bli. Jag skojar. Bara vad du vill äta. Han inte så sår. Jag har inte varit inne i... Han har varit i den. Men så här var vi typ båda hår. Så varm kameran blir. Shit, jag bränner min tumme. Sorry. Alltså, det är man kan få bela en stund sen. Innan vi testar mig.
Hallå. Nej, nu ska jag ha med dig. Gud, det var riktigt hemskt alltså. Ja, nu provar vi jordgubben. Mm. Är det jordgubben eller inte hallon i honom? Okej. Alltså ja. Men alltså det är ju inget njutbart. Alla andra är kvar. Det är inget njutbart godis så. Alltså det, när ska man äta det? Nej. Det är inte så jag sitter och kollar film och har en låda så. Jag har tittat på lådan. Jag tyckte de är jättegoda. Och jag brukar inte gilla sådant. Ja men de är inte äckliga, det är inte det. Det jag tror jag gillar det som jag ska vara crunchiga. Ja men och det är gott. Ja men det är gott, men det blir nästan för... Mamma, hallon. Men denna var rätt så okej. Hallon, är det... Jogum, det var riktigt god, det var inget så med den faktiskt. Nej. Eller typ lite. Ja. Alltså jag dränglar sönder fortfarande, men alltså... Ja, men vad är det? Jag visste inte det fanns någon sort. Nej, det, men det är säkert deras egen. Mm, på, hit på. Ja, men vad kan jag prova i alla fall? Mm. Vilken är ovan? Nu bränner i halsen. Jag kan berätta en anekdot om sort. Är de stora? Det finns en sort som du köper, det är en toalettstol. Och så är det en klubba. Och så är det sura pulvret i toalettstolen. Tack. Och så doppar man det. Men lägg av nu då. Och så doppar man den i och äter det här pulvret. Jag kommer ihåg när vi gjorde det. Jag åt hela pulvret. Men det är inte jättemycket. Det är en liten toastol. I över en veckas tid så kunde jag inte bita i någonting. För det kändes som hela munnen var ett sådant tog jag folie. Så alla tänder, det kändes som alla tandhålsar. Alla tandhålsar var blottlagda och allt det här sura. Som hela ytan var helt sabbade. Så bara jag tugga. Jag kommer ihåg det. Över en vecka kunde jag tugga på någon till det. Och av en sån så att sura grejer jag är inte vänner. Men detta är så jag tyckte det var fräckt. Får jag visa dig? Traumatic Eric experiment. Ja. Vad ska jag visa dig? En bottleflip. Nej. Ja, vad skulle jag göra? Bottleless flip. Ja, så en TikTok. Retard. Men vi börjar med att tacka Camilla. Det var jättesnällt av dig. Vi fick detta. Det var roligt att testa. Tack för detta. Mm. Och i övrigt så... Ja, jag vet inte. Vi har väl redan pratat om alltihop. Mm. Så vi bara tackar för visat intresse. Vi ber att tumma upp videon. Vi skriva en kommentar. Givetvis prenumerera och sprida kärlek. Och ät godis på lördagar. Mm.